grattis till vinsten. Tack. Vad heter du? Lisa. Och din häst heter? Timon. Timon. Är det, har du haft den länge? Ja, 4 år nu på måndag. Okej, okay. Har ni varit ute på många tävlingar ihop eller? Ja, ja. Många vinster med? Ja, en del. Han är väldigt snabb. Så. Han är snabb, det är hans styrka. Ja. Ja. Ska du vara hela helgen och tävla? Nej, bara idag och på söndag. Okej, okay. Vad ska du tävla för klasser mer då? Medels för idag och så derby på söndag. Derby på söndag. Vad innebär derby? Det är ju när man hoppar utanför banan, terränghinder och vatten och sånt. Oj då, har du gjort det förut? Nej, faktiskt inte. Det är spännande att följa dig på söndag då. Ja. Grattis än en gång. Ja, tack. Hej.